Planter och kaktusar gillar inte blöta förhållanden. De vill ha sol och värme, precis som i öknen där de hänger naturligt. Det är så enkelt att övervattna de här, och då blir de inte glada. Därför kan du behöva plantera om din torris när du köper hem den. Blanda odlingssand med jord för att få en jord som enkelt släpper igenom vatten och inte blir för blöt. Sen är det bara att plantera din torris. Och var försiktig när du hanterar taggiga växter. Du kan alltid toppa med lite sand, så får du en yta som påminner om öknen. Sådär! Nu kommer din torris trivas jättebra hemma hos dig.